Jag hälsar alla välkomna till detta webbinarium där vi ska få en presentation av en aktuell forskningsrapport. Jag tänkte börja med att ge en kort bakgrund till varför vi anordnar det här och andra liknande webbinarier inom ett tema som vi kallar för omvandling av ohållbara stadsdelar och trafikleder. Och vi är några på Naturvårdsverket som arbetar med det här området, transporteffektivare samhälle. Bakgrunden är ju att Naturvårdsverket ska vara pådrivande, stödjande och samlande vid genomförandet av miljöpolitiken enligt vår instruktion och främja en hållbar utveckling med utgångspunkt i den ekologiska dimensionen. Och vi ska vägledas av de miljökvalitetsmål som finns och generationsmålet. Så det är ju liksom grunden för vårt arbete. Ja. Och när det gäller transporterna så är de ju, som ni nog vet eller anar, en viktig del i att vi ska kunna klara de flesta av de här miljömålen som riksdagen har beslutat. Klimat står ju ofta i fokus när vi pratar transporter. Och där har ju inrikestransporter till exempel en stor del av de inhemska utsläpp vi har. Och vägtrafiken, bilar, lastbilar är viktiga där. Det handlar också om energianvändning och hur vi ska använda våra energiresurser. Och också där har ju inrikestransporter en del. Men det är ju så att transporterna också påverkar luftkvalitet i städer, god bebyggd miljö och giftfri miljö, landskapsmål, naturmiljömål och så vidare. Och det är nu på senare år mycket tal om fossilfria transporter och omställning med det klimatpolitiska ramverket som kom för ett par år sedan, där vi har ett mål att minska klimatpåverkande utsläppen från inrikestransporter med minst 70% fram till 2030 då, från 2010. Så det är ju ett stort åtagande. Där kan man också komma ihåg energieffektiviseringsmålet. 50% effektivare energianvändning då, alla sektorer. Hur kan vi nå klimatmålen? Det har ju utretts på olika ledder på statlig nivå. Där pekar både miljömålsberedningen, SOFT med flera på att det behövs tre ben, brukar man prata om. Fordonen behöver ju dra mindre bränsle när vi kör dem. Och det bränslet som används behöver bli mindre fossilt och gärna ska vi fasa ut fossila drivmedel så småningom. Och istället använda förnybara. Och sen behöver vi också effektivisera vår användning av fordon. Och då pratar vi minska trafikarbete. Där har SOFT, alltså Naturvårdsverket, Trafikverket, Transportstyrelsen, Boverket, Trafikanalys och Energimyndigheten i en strategi år 2017 definierat att transporteffektivt samhälle, det innebär att trafikarbetet med de här mest energiintensiva trafikslagen som personbil, lastbil och flyg behöver minska. Och det kallar man då transporteffektivare samhälle. Och hur man kan göra det kan man göra på olika sätt. Man kan ju lasta ett fordon bättre så att samma transportarbete, till exempel att köra fem personer, om man gör det i en bil, då har man ju reducerat trafikarbetet för att köra de här personerna till en femtedel, kan man säga. Och när man funderar på varför det går åt mycket trafikarbete, alltså fordonskilometrar, så beror det ju på lite grann vad vi har för behov och efterfrågan. Och det beror ju på hur samhället är planerat. Och här är ju en stark koppling mellan mängden transporter och den fysiska planeringen. Och en sån där ganska lågt hängande frukt ändå, det är ju att vi har städer med täthet i befolkning och bebyggelse, eller där det skulle kunna bli tätare. Och där finns det potential att åstadkomma tillgänglighet till jobb, service, daghem, handel och så vidare på fler sätt än med bil. Och då gärna energieffektivare sätt. Men vi vet också att den fysiska planeringen kan motverka ett transporteffektivare samhälle. När det blir långt mellan verksamheter, bebyggelse
utglesning, det ökar bilberoendet. Vi vet också att mycket parkeringsplatser och mycket vägutrymme, ja men då ökar ju lättheten att välja bil och då ökar vägtrafiken. Staten är ju en spelare i detta. Kommunerna har planmonopol, regionerna planerar kollektivtrafik och staten planerar en del av den transportinfrastrukturen som den här trafiken ska transporteras på, också i och kring våra städer. Naturvårdsverket har sett att det finns ett intresse för just det här med ett transporteffektivt samhälle. Kan man minska biltrafikarbete? Vad finns det för forskningsresultat och erfarenheter? Vad händer med handel? Blir det inte dåligt ekonomiskt för städer som minskar utrymme för biltrafik? Har man provat detta på andra platser i världen och så vidare? Och vi har sett att det kanske ingen riktig naturlig myndighet som har det ansvaret att hålla i denna kunskapsspridning. Så vi har börjat med de här webbinarierna och den här hemsidan då som man kan söka fram, omvandling av ohållbara trafikleder och stadsdelar, just för att bli någon sorts samlingspunkt för den här diskussionen och att kunna sprida erfarenheter och kunskap. Och vi hoppas att vi kommer få fler exempel också i Sverige. Naturvårdsverket har också, ska jag nämna, en forskningsfinansierande verksamhet och ett program vi har pågående, men också där ett av de projekten nu har avslutats, som vi ska få höra om alldeles strax, har handlat om hållbar och effektiv transport i samhället. En budget på cirka 25 miljoner kronor var det för de här projekten. Och några av de fokusområdena som de här forskningsprojekten tittar på är hur klimat och miljömål, vad de har för betydelse i de kunskapsunderlag som används i vår transportplanering i Sverige. Och vad det finns för informella strukturer i organisationer och i planeringsprocesser som påverkar hur den fysiska planeringen och infrastrukturplaneringen då bidrar till klimat och miljömål. Så det är väldigt roligt att ett av de här projekten nu är avslutat och att det finns resultat. Och vi ser mycket fram emot att få höra Fredrik och Emma här berätta om sin forskning. Jag skulle vilja säga några saker då. Jag nämnde att vi spelar in det här webbinariet så att ni vet. Och det kommer tillgängliggöras på vår webb i efterhand. Vi ber er att nu stänga av mikrofonerna, ni som möjligen har glömt att göra detta. Och vi lämnar här ordet till Fredrik och Emma och då tänkte vi att om man har frågor så skriv gärna dem i chatten och vi samlar upp dem och det kommer att finnas en avsatt tid efter deras presentation för att diskutera och ställa frågor. Så, då ska jag stänga ner här. Jag slutar också dela. Ja, då börjar jag dela. Ja, välkommen. Tack så mycket. Då ser ni min presentation nu? Den läser in i alla fall. Ja, då ser jag att det funkar. Nu syns det. Ja. Vi ser den. Så bra. Ja, men Emma Lund heter jag. Jag jobbar på Trivector och Fredrik Pettersson Löfstedt från Lunds tekniska högskola är också med och presenterar idag ett delprojekt i ett större forskningsprojekt som vi har haft de två senaste åren här med finansiering från Naturvårdsverket. Klimatpåverkan på marginalen, vem ansvarar för att transportplaneringen bidrar till klimatmålen, har vi kallat vår presentation idag. Jag tänkte att jag skulle börja med att säga att det här projektet har varit ett samarbete mellan Lunds universitet, IVL, Svenska Miljöinstitutet och Trivector. Och i det här delprojektet som jag och Fredrik ska presentera resultaten från idag, där har vi samarbetat också med Johan Sanne och Åsa Hult på IVL och Christian Demén på Trivector, så det har varit ett lagarbete här. Lite bakgrund till vårt projekt. Det höll på i 2 år med start våren 2018.
Och det övergripande målet för projektet var att förstå hur nationella klimat- och miljömål och de transportpolitiska funktions- och hänsynsmålen kan bli mer styrande i infrastrukturplaneringen på både nationell, regional och lokal nivå i Sverige. Och det här studerar vi på lite olika sätt i några olika arbetspaket. Det första arbetspaketet handlade om hur de nationella miljömålen hanteras i den nationella planen för transportinfrastruktur och byggde på dokumentstudier och intervjuer. Det andra arbetspaketet handlade om hur de nationella miljömålen överförs till lokala och regionala beslut i den regionala transportplaneringen och den kommunala samhällsplaneringen. Det tredje arbetspaketet, där gjorde vi en diskursanalys och det är resultaten från den som vi ska presentera idag. Där tittade vi på hur intervjupersonerna såg på kopplingen mellan miljömålen och infrastrukturplaneringen. Hur de uttryckte sig kring det och vad det här innebär eller innebar för de besluten som fattas. Sen hade vi ett avslutande arbetspaket där vi gjorde en syntes av resultaten från alla arbetspaketen och också skrev lite rekommendationer. Och slutrapporten från den här syntesen, den publicerades nu i veckan bara på Naturvårdsverkets hemsida. Länken ligger senare i presentationen om det är någon som är nyfiken på att läsa lite mer övergripande. Ja, Fredrik, då vill du prata lite teori och metod. Det kan jag göra. Ja, vår ingång i det här projektet då, om man säger, hur vi studerade de här kopplingarna mellan miljömål och infrastrukturplanering, det är att vi då har utgått från att vi ser transport- och infrastrukturplanering som en process där det är väldigt viktigt med hur man argumenterar och det språket man använder. För vi vet ju alla att när det gäller de här planeringsprocesserna som vi står inför nu med inriktningsplanering och sen åtgärdsplaneringen, då finns det väldigt mycket krav på nya investeringar som framförs då från kommuner och regioner och som sen då sammanställs i de både länsplaner och nationell plan för transportsystemet. Och fast man ändå satsar väldigt, väldigt mycket pengar på det här, så det är ju alltid så att det liksom blir ett begränsat antal investeringar som beviljas då. Så det är en väldig fight om kakan här när det gäller pengarna så att säga. Och då blir det väldigt intressant hur man faktiskt argumenterar för att investeringar ska hamna just i en viss region eller kommun eller liknande då. Så vi ser då planeringsprocessen som en diskursiv kamp kan man kalla det då. Och med det menar vi då att det finns intersubjektiva tolkningar av hur man upplever behovet av infrastruktursatsningar. Det finns vissa begrepp som återkommer väldigt ofta i den här typen av diskussioner. Och vi är framförallt då intresserade av det här med framings of problem som man kan översätta som problemdefinitioner då. Och de i sin tur då, problemdefinitioner och liknande, de baseras ju på en större bakgrund av idéer som handlar om vad man tycker om att hur samhället ska utvecklas och som då vi människor samlas runt de här idéerna och försöker få dem genomförda. Du kan byta bild där, Emma. Så i den här studien som vi presenterar då, i rapporten som vi publicerade en rapport tidigare i somras också. Där har vi haft ett analytiskt ramverk som har haft två huvudbegrepp som vi har använt då i våra analyser. Och den första är då problembeskrivningar. Och det handlar då om att gå från att man ser en situation beskriver den hur den är på ett visst sätt och sen handlar det om att gå till det här steget att situationen i framtiden borde vara på ett annat sätt. Så det här handlar då om, det kan vara gemensamma uppfattningar som man kan identifiera eller i det här fallet så är det då kanske vanligt också att man ifrågasätter de uppfattningar som råder. Och ja, det handlar alltså då om vad man anser utgör ett problem.
Och som jag beskrev tidigare där då, så menar vi att just den här infrastrukturplaneringsprocessen är ett intressant fall att studera här. Där det finns då både, man kan hitta både samsyn och det finns motstridiga uppfattningar om vad man behöver göra. Det andra huvudbegreppet som vi då kallar det är utfall. Ja, tanken med det här är ju att det är liksom ett analytiskt begrepp som man kan använda för att liksom förstå att och belysa hur det blir när man beskriver ett problem på ett visst sätt. Så innebär det här att man har vissa alternativa handlingar som framstår som naturliga. Och sen finns det då andra möjliga problemdefinitioner som man utesluter då. Ett klassiskt fall här i transportplaneringssammanhang är ju till exempel om man har trängsel i vägnätet, och då kan man ju definiera det som att det finns för lite vägkapacitet, eller så kan man definiera det som att det är för mycket bilar. Och beroende på hur man liksom, var man hamnar i den problemdefinitionen, så öppnar man upp för vissa typer av lösningar och utesluter andra lösningar. Så det är på det här viset vi har då gått in i vår analys, och du kan byta bild igen, Emma. Underlaget för det här som vi presenterar idag, det är framförallt då en analys av 27 intervjuer där vi gjorde 22 då under 2019, och sen hade vi ett material från ett tidigare projekt som också hette Stafetten som genomfördes 2010, och där analyserade vi 5 intervjuer här, men vi hade också ett vi hade mer material som vi har använt. Jag tror totalt sett i projektet så var det någonstans runt 45 intervjuer om jag minns rätt då. Men i det vi presenterar idag så är det liksom, har vi hämtat material från de här 27. Och som ni ser här, vi har intervjuat på olika nivåer. Och vi har intervjuat i olika organisationer. Så vi har ju då Trafikverket nationellt har vi gjort 6 intervjuer. Länsstyrelsen Stockholm hade vi 2 intervjuer. Sen har vi trafikverksföreträdare på regional nivå, 5 intervjuer. Vi har även intervjuat företrädare från regional nivå då i Västra Götaland och Göteborgsregionen och de här Fyrbodals kommunalförbund, och sen i Region Skåne och Region Stockholm. Sammanlagt 6 intervjuer där. Och sen kommunal nivå då, Malmö, Göteborg, Lidingö, Nacka. 8 intervjuer totalt. Jag kan också nämna att det här är intervjuer med tjänstepersoner. Vi har inte intervjuat några politiker i det här projektet. Då tar vi nästa, Emma. I vår analys identifierade vi 4 teman som vi har arbetat med då. När man gör den här typen av studier med alltså 27 intervjuer, så har vi haft ett väldigt, väldigt omfattande material att analysera. Och vi landade i att de här 4 temana som vi beskriver här nere var då vårt huvudfokus i rapporten. Och de 4 är då infrastrukturplaneringens roll i förhållande till klimatmålet, och det är det som vi kallar marginalperspektivet som vi kommer att prata mer om här. Ett annat tema handlar om instrumentell planering kontra politik, och det handlar lite om synen på vilken typ av faktaunderlag ska styra och i vilken mål, vilken mån ska det här faktaunderlaget styra och i vilken mån är det liksom politiska prioriteringar som ska styra istället. Ett tredje tema handlade om ansvar, framförallt då när det gäller klimatmålet. Och då kallar vi det temat för blame game. Det kommer vi också prata mer om här i presentationen. Och det fjärde temat är då, handlar om organisationens övergripande uppdrag. Och då menar vi här att intervjuerna belyser ganska tydligt då hur personer som jobbar i olika organisationer ser på sin roll och organisationens roll i samhället då, att det här är liksom viktigt för hur man prioriterar vid målkonflikter. I presentationen här så kommer vi att fokusera på det vi kallar marginalperspektivet och blame game.
Vi kommer även att, vi kommer även, för att alla de här fyra hänger ihop i någon mån, men vi kommer att fokusera på marginalperspektivet och blame game. Och sen vill man veta mer om de andra så får man läsa i vår rapport. Då är det Emma som tar över. Ja, då ska jag prata lite om marginalperspektivet till att börja med. Här, vi har valt att illustrera med en rad citat här. Såklart har vi valt ut de här citaten för att de illustrerar de olika diskurserna. Och vi menar, vi har ju läst igenom ett stort intervjumaterial och analyserat, och vi tycker att det här, de diskurserna som vi redovisar här, de är liksom genomgående teman som återkommer i många intervjuer, fler än de som vi redovisar här. Så det här marginalperspektivet, när vi, det var framförallt på Trafikverket på nationell nivå som det här perspektivet var, blev väldigt tydligt. Där flera intervjupersoner uttrycker till exempel som det första citatet att man kan inte investera bort koldioxidutsläppen. Trots att det är gigantiskt mycket pengar i den nationella planen alltså, så är det en liten del av trafiken som påverkas eftersom vi har en så väldigt transportapparat i Sverige. Så det är bara på marginalen man påverkar utsläppen, utan det är trafiken i sig man måste påverka. Det återkommer liknande resonemang här från andra intervjupersoner. De förändringar som planen medför är väldigt marginella jämfört med de befintliga utsläppen som finns så att säga. Om vi bygger en järnväg där eller lite vägar där så blir det väldigt på marginalen. Om man tänker om man skulle köra 100% järnvägsinvesteringar eller om man skulle mångdubbla anslaget till infrastruktur och satsa på järnväg, så det blir fortfarande en liten del av målet att minska 70% till 2030. Fredrik, du kanske vill kommentera när vi pratade om det, varifrån den här diskussionen eller diskursen kommer kopplat till underlaget till den nationella planen. Ja, men det är, alltså, det är väldigt tydligt att det är ju det de pratar om, var att man hade gjort systemanalyser och så är det miljöbedömningsprocessen där man liksom som belyser den här då. Man försöker liksom förstå vad kan de här investeringarna tillföra jämfört med det befintliga systemet då. Så det kan man ju säga att det är systemanalyser och miljöbedömningsprocessen som det här grundar sig på. Mm. Men det här är inte det enda sättet att se på det, utan vi kunde också se en tydlig motdiskurs. Till exempel, här är två citat från VGR, men det återkommer även hos andra. En intervjuperson säger att de här investeringarna, och det handlar då om länsplanen för Västra Götalandsregionen, som de kommenterar. De här investeringarna kommer inte ens att hålla oss på en nollnivå. Den kommer att öka klimatbelastningen. För mig är det helt obegripligt hur man kan ha som största nationella utmaning och VGRs egna måldokument där man sätter fanan väldigt högt när det gäller klimat 2030 och sen samtidigt processar man fram en regional plan där 53% är vägåtgärder. Så den här tjänstepersonen känner sig frustrerad över det. Och en annan person säger att alla måste bidra med sitt strå till stacken. Vi har i vår regionala plan markerat att den regionala planen bara står för 1% av den transportpåverkan som finns i landet. Men det är klart att den procenten ska också vara med och påverka. Så är det väldigt tydligt här att det finns olika syn på detta. Om man tittar på, använder de här begreppen problembeskrivning och utfall som Fredrik presenterade innan, så kan man säga att med utgångspunkt i marginalperspektivet så menar man att infrastrukturplaneringen, det är fel arena för att lösa problemet med transportsektorns klimatpåverkan, och det drar fokus från det som egentligen behöver göras, som är då att införa styrmedel som påverkar hur infrastrukturen används och får till en omställning av fordonsflottan. Så man ska inte fokusera på infrastrukturplaneringen som ett medel här, för att det är liksom inte ett användbart verktyg. Men slutsatsen blir då att eftersom infrastrukturen inte spelar någon roll mer än på marginalen för att nå klimatmålet, då kan man fortsätta bygga ut infrastruktur för ökande vägtransporter, så man landar i ett business as usual här. Man ser att det är fel arena för det problemet, utan då använder man istället infrastrukturplaneringen för att lösa samma problem som tidigare. Men den motdiskursen som vi identifierar, där blir det tydligt att man ifrågasätter detta och säger att hur kan väginvesteringar rättfärdigas när klimatmålet är prioriterat? Och det blir liksom inte effektivt att man samtidigt gasar genom att bygga ut vägnätet och bromsar genom att komma med styrmedel som ska minska trafiken. Och slutsatsen av den diskursen då blir att vi bör bygga infrastruktur och utöva samhällsplanering som möjliggör en överflyttning och minskade vägtransporter.
det blir den logiska slutsatsen. Den andra diskursen som vi ville presentera här, det är det som vi kallar för blame game. Och där är det väldigt tydligt att blame gamet pågår mellan väldigt många olika aktörer. Här är ett citat överst från Trafikverket nationell nivå som säger att det är bekvämt för politiken att säga ja, vi ska nå klimatlagens mål och ja, vi ger i uppdrag till Trafikverket att ordna det. Det är bekvämt för dem att säga det, för då har de någon att skylla på om de inte når målen. Men då tycker jag att det är ganska bra att vi säger att det räcker inte med infrastrukturåtgärder. Det är bara en liten grej det handlar om. Det handlar om vilka styrmedel som man vill införa och det råder inte Trafikverket över. Utan det är Sveriges riksdag som råder över att stifta lagar om ändrade skatter och regler. Så det är tillit att man liksom lägger över ansvaret på någon annan. Sen har vi ett citat från Göteborgs stad där en tjänsteperson säger att det kräver en ännu tydligare omställning mot hållbart resande som vi inte klarar av helt själva utan hjälp från statens övervakningar, lagar och regler. Vi hade behövt betydligt kraftfullare tak, alltså rent ekonomiskt styra mot att använda andra färdmedel än bilen. Så återigen pekar man på att det behövs statliga styrmedel för att lösa det här problemet. Trafikverket och sin sida uttrycker här att det vi kan sakna från Trafikverkets sida är att vi här pekar om, det här är Trafikverket Region Väst och pekar på Västra Götalandsregionen. Vi tycker inte att Västra Götalandsregionen har en regional bild av hur de vill utveckla sin infrastruktur. Och så hänvisar de till Region Skåne. Vi tycker att det känns väldigt bra att Region Skåne har tagit ett politiskt beslut att man prioriterar gång, cykel och kollektivtrafik framför resande egen bil. Något sådant beslut har vi inte i något av våra tre län då, eller regioner. Så Trafikverket pekar på regionen också att de borde göra mer. Och regionen å sin sida pekar på kommunerna och säger att det finns en tröghet och en rädsla att ställa om ifrån kommunerna. För man lever i den här tron att vi måste ha och erbjuda parkeringar för att folk ska kunna ta sig in till tätorten och handla och göra sina ärenden. Det handlar om en omställning av hela samhällsstrukturen till ett annat tänk kring mobilitet som behöver åstadkommas. Så överallt så ser man liksom att det är andra som har det stora ansvaret för att se till att omställningen ska hända. Trafikverket pekar på riksdagen som har ansvar för styrmedlen som behövs. Och man pekar neråt till kommuner och regioner som har rådighet över steg 1 och steg 2 åtgärder. Men det är också väldigt tydligt att man menar att det behövs tydligare politiska ställningstagen där det handlar både om styrmedel på statlig nivå men även om hur man vill prioritera investeringarna på regional och kommunal nivå. Medan kommuner och regioner uttrycker att de menar att Trafikverket inte tar tillräckligt ansvar för miljömålen och att de behöver också tydligare och bättre styrmedel från riksdagen. Men utfallet av det här blame gamet som pågår, det blir ju att huvudansvaret för att nå klimatmålet ligger hela tiden någon annanstans, inte i den egna organisationen. Och då blir det för alla organisationerna naturligt att prioritera, när det uppstår målkonflikter, att man prioriterar andra mål som uppfattas mer som organisationernas kärnområden. Och det var ju ett annat tema som vi hade i vår analys, jag kan bara nämna lite kort. Då blir det för Trafikverket till exempel uppfattar man att kärnområdet handlar ändå om att bygga och förvalta infrastruktur. För kommunerna handlar det väldigt mycket om att bygga bostäder, att tillhandahålla arbetstillfällen. Och för regionerna handlar det mycket om regional utveckling och stödja näringslivet och sådär. Så klimatmålet blir inte den högsta prioriteringen för någon av aktörerna. Fredrik, vill du dra lite slutsatser och reflektioner här utifrån de diskurserna som jag presenterade? Ja, vi kan ju säga då att vi har identifierat två tydliga konfliktytor här ibland i vårt intervjumaterial. Och det första är då marginalperspektivet och frågan om vilken roll infrastrukturplanering faktiskt spelar i den här omställningen då. Och det andra är blame game och vem har ansvar och vad behöver göras. Så där kan vi byta. Så en första slutsats kan man säga då är att det finns ett behov av tydligare och mer konkreta målbilder för hur transportsektorns klimatmål ska nås. Och det här var ju något som vi sa på olika nivåer. Alltså att det är ju den här, det finns både när man pratar om liksom det på nationell nivå, vad innebär ett fossiloberoende transportsystem i framtiden?
Och det saknades även då liksom konkretiseringar på regional och lokal nivå. Så det här är ju en viktig slutsats för beslutsfattare, både politiker och tjänstepersoner, att det här behöver på något sätt då konkretiseras. För det här handlar ju också då om det här som vår ingång i det här projektet då, med, om man ser till vår titel när vi pratar om stafetten. Då kan man ju föreställa sig liksom en idé att klimatmålet är stafettpinnen som då ska överföras från nationell nivå ner till regional nivå och sen vidare till kommunal nivå. Men så är det ju inte. Det kan vi ganska tydligt se att det finns liksom den här, man kan inte använda den analogin för att det finns ingen tydlig stafettpinne. Så vi landade i slutet här med att liksom, om man ska ha en liknelse så skulle man kunna se det här som en orienteringstävling utan karta och kompass. Kanske också där man känner till någon slags, man har någon slags vag idé om vad målet är, men man vet inte riktigt hur man ska ta sig dit. Så att förtydliga då vilken roll satsningar på infrastruktur ska ha i ett framtida fossiloberoende transportsystem. Och vilka andra typer av styrmedel man vill använda och hur de ska användas och hur man ska se till att de kan användas. Det är en viktig slutsats från den här studien då, att det behövs. En annan mer en reflektion kring det här också när man tänker kring liksom marginalperspektivet och hur det spelar in i den här processen är ju också att man kan ju fundera kring varför det är en självklarhet att de här klimateffekterna av investeringarna i planen då ska bedömas mot hela transportsystemet och inte då primärt jämfört med effekterna av andra specifika objekt. För det är ju ett tillvägagångssätt som man har när man gör samhällsekonomiska kalkyler. Så det handlar ju också då om de här typen av metoder och processer för att ta fram fakta och liknande i de här processerna, i planeringsprocesserna och hur man ser på den faktan och hur man liksom använder den i planeringssammanhangen då. Vi kan byta bild. Och sen när det gäller det här med då blame game som Emma presenterade då, så i en mening så kan man ju se det här som att man liksom skjuter över ansvaret till någon annan och att man inte vill ta ansvar själv. Men man kan också se det som att det är ett ifrågasättande av det planeringssystemet vi har och vilka begränsningar som finns i det som man då behöver förändra i någon mening för att liksom kunna bidra till att uppfylla klimatmålet då. Och det handlar ju till exempel om direktiv, det handlar om regelverk och lagstiftning och det handlar om finansieringsmöjligheter. Och det här är ju då rent formella begränsningar som våra intervjupersoner då liksom tog upp många gånger som något som hindrar då att man ska liksom kunna använda planeringsprocessen som att den ska bidra till klimatmålet. Men sen finns det då även de här liksom informella begränsningarna som man kan prata om. Det kan vara synen på vad som är legitim fakta. Vilka grunder beslut bör fattas på? Ska det liksom bara baseras på de objektiva underlag eller är det även då liksom mer visionära tankar och politiska idéer som bör spela in? Och allt det här det diskuteras ju väldigt livligt, det märker vi. Att det är ju liksom våra intervjupersoner har mycket åsikter om det här och det är liksom en levande diskussion som förs. Så en reflektion där är väl att det här kanske är ändå en indikation på att fokus på klimatmålet innebär nya eller i alla fall förskjutna referensramar. Och det var nog det sista vi tänkte säga i den här presentationen, va? Ja. Det tror jag att det var. Ja. Jag tänkte bara att vi kunde komplettera den sista punkten här också med att någonting som var väldigt tydligt i intervjun och det är ju att i princip alla intervjupersonerna menar ju att klimatmålet för transportsektorn är väldigt, väldigt centralt för deras arbete. Så det är ingen som ifrågasätter att det är liksom en viktig fråga som de bör hantera. Men sen hur man väljer att hantera det och vilka möjligheter och skyldigheter man uppfattar att man har i sitt arbete, det kan ju skilja sig åt.
Bra Tack så slutkläm. mycket. Jag la i presentationen in lite länkar här. Ifall man vill läsa de olika delrapporterna så finns de att ladda ner här från IDLs hemsida. Och slutrapporten kan laddas ner från Naturvårdsverkets hemsida. Men jag hoppas att vi kan ta och diskutera lite med er nu. Ja, tack så jättemycket för er presentation. Och jag tänkte börja med en inledande egen fråga och sen släppa in kommentarerna som har kommit in med frågor på chatten. Och jag tycker ju att det här var ju väldigt spännande när ni beskriver marginalperspektivet och att man resonerar lite olika kring liksom klimatpåverkan av en investering jämfört med samhällsekonomisk lönsamhet av en investering. Och att samhällsekonomisk lönsamhet av en investering, den, om man mäter upp den, då är den oundgänglig trots att vägsystemet till exempel redan är väl utbyggt i Sverige. Men just den här delen är då, den kan man inte gå miste om. Men man ser inte likadant på det här med klimatpåverkan. Kan ni se någonting om varför man ser så olika på de här två aspekterna när det gäller marginalperspektivet? Varför uppfattar ni att det får så olika betydelse när man tittar på samhällsekonomi jämfört med klimatpåverkan? Vill du börja, Fredrik, eller ska jag? Ja, jag kan börja. Alltså, det är en väldigt spännande och filosofisk fråga, tycker jag. Och där är också, jag funderade på hur man ska svara på den. Men jag tänker att en intressant aspekt av det här som jag inte hade tänkt så mycket på innan det här projektet är just det här med hur man tänker, hur man gör med när man bedömer miljöpåverkan, så har man ju gått från en önskan, liksom man börjar med miljökonsekvensbeskrivningar någon gång på redan på 80-90-talet då, och sen så har man liksom efterhand också infört det här miljöbedömningsdirektivet, och önskan är ju liksom hela tiden att få den här en mer strategisk förståelse för vad som händer och att man liksom ska kunna se det här på en övergripande nivå då, effekterna. Men jag tycker det är intressant att det blir liksom snarare en motsatt effekt av att man gör det, så blir det liksom, i och med att man förhåller sig till hela det befintliga systemet, så blir det ju oundvikligen så att man hamnar i att alla nya investeringar blir, får väldigt lite betydelse. Så det är ju någonting om hur liksom, ja, det här med som jag var inne på i slutsatserna kring frågan om hur man ser på vad som är legitim fakta och även då hur man använder de här metoderna som finns tillgängliga, alltså som är då, ja, samhällsekonomisk analys eller kalkyl och samhällsekonomisk bedömning och miljöbedömning och liknande där. Så det är liksom ett väldigt svamlande svar, men ändå någonting. Jag vet inte om du har något att tillägga, Emma. Jag funderar på det här att man är ju van att liksom bedöma enskilda projekt och vilken vad nyttan är av enskilda investeringar. Och just när det gäller klimatmålet så kan man ju, då blir det ju väldigt begränsat liksom vilken nytta man kan se av enskilda projekt. Där behöver man ju sätta alla investeringarna i ett större sammanhang och se hur de tillsammans kan liksom kan bidra. Annars blir det ju väldigt marginella vinster man kan göra. Då tänkte jag släppa in en fråga från chatten, och jag funderar på om Georg, som har frågat om yteffektivitet, själv vill ställa sin fråga. Om du sätter på din mic så är du välkommen. Ja. Hej, där fick jag in micken. Tack. Hejsan. Nej, men oftast så jag tycker att vi låser oss fast i frågan kring klimat och miljö alltid. Och ytfrågan kommer alltid i andra hand. Samtidigt så är det ju en av de största utmaningarna för städer och regioner. Så det finns ju en risk att om man bara pratar om klimatfrågan, att
den faktiskt går att lösa med den, att man elektrifierar bilflottan. Så hur kan vi börja föra in ytan i samtalet? Väldigt intressant reflektion tycker jag. Och där tycker jag också att man ser, det finns ju så tydliga andra vinster med ett mer transporteffektivt samhälle och minskad trängsel i städer. Och där tycker jag att vi i våra intervjuer, särskilt med representanter för de större städerna, kunde se att i Stockholm till exempel så planerar man inte för ökade transporter därför att man egentligen vill minska transporterna av klimatskäl, utan därför att det inte får plats mer trafik i staden. Så det finns ju uppenbara möjligheter liksom att nå flera mål på samma gång där. Ja. Och då har vi en fråga från Anders om elvägar och automatisering. Här kommer ju märkbar minskad klimatpåverkan, kanske du menar. Om du vill ställa din fråga själv. En minskad klimatpåverkan är också en klimatpåverkan. Det minskar då. Nej, men jag tänkte bara lite som så att det man hörde här eller läste de här citaten, så är det ju mer, det låter lite som att man ser inte att det finns saker som Trafikverket skulle kunna göra från tjänstemännen där, men och jag förstår, det är ju liksom det som blir den här stafettpennen då, att det är någon annans problem, men jag tycker jag har sett de senaste 10-15 åren att visst finns det saker Trafikverket skulle kunna ha gjort, om man säger så. Jag var själv med i planeringsomgång 2009 eller 2008-2009 och lyfte frågan då, minns jag, om att ska vi inte skriva lite om viktiga styrmedel för att nå olika mål och sådana saker. Nej, det har vi inte rådighet över, det kan vi inte göra i en nationell transportplan. Men visst hade man väl kunnat göra det? Nej, det står inte i direktivet, det får vi inte göra. Jo, det får vi, för det står att vi inte, får. Så att det finns en massa saker man kan göra. Och så det brister lite i reflektion där. Men det var därför jag kände som så att ja, men nu är det ju hur tydligt som helst att det finns ju investeringar som skulle kunna göras för att få fart på elektrifieringen. Och det är ju så att man gör ju det. Alltså man funderar kring den här frågan på Trafikverket och automatisering, och det finns projekt kring det. Så att det är viktigt liksom att lyfta fram det också. Så att nog hanterar man, jobbar lite på det, men det finns säkert mer att göra. Det var bara min lilla kommentar. Liksom, men det perspektivet har inte dykt upp någonstans i era intervjuer. Det är mer det som är frågan. Eller har det? Även det är jättespännande reflektioner också, och det är precis det jag tror att man måste göra också. Man måste bredda synen på vad är infrastruktur. Nu är vi väldigt låsta vid att det är att vi ska bygga järnväg eller väg eller vad det nu kan vara, eller en cykelväg eller något sånt. Men det är ju liksom precis som du säger, så är det liksom hela det här det digitala, och elektrifieringen ställer ju helt nya krav på det här liksom. Så där tror jag absolut att man behöver bredda perspektiven. Och då har vi en fråga från Jan här om era slutsatser i relation till målstyrning och eller prognosstyrning. Vill du komma in här, Jan? Om du sätter på din mikrofon. Ja, du hör ni mig? Ja, du har ju ställt frågan i princip. Ni hastade förbi lite grann det där med målstyrning och prognosstyrning. Men för mig verkar det som att den här obefintliga stafettpinnen som ni pratar om skulle kunna ha med det att göra. Och vill ni kommentera det? Vill du börja, Emma? Ja, jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag kan köra annars. Ja, om du vill. Nej, jag bara tänkte att det var ju väldigt tydligt att vi såg i den här studien att det är ju en konflikt som har, den är ju väldigt reell nu när man ser att det finns städer som har, vi har till exempel Göteborg och Stockholm i viss mån, de har ju mål som innebär att man har politiskt satta mål om att minska biltrafiken. Och samtidigt har då
Trafikverket har ju sin basprognos som man utgår från. Så att det blir ju en väldigt tydlig konfliktyta mellan det här med liksom, om man ska, om det ska vara målstyrt eller prognosstyrt. Så det, visst, jag tror också att den är, det är liksom en central fråga. Och sen är det också liksom hur man använder basprognosen. För det är ju en prognos i sig är ju, det är bra att göra en prognos, att liksom försöka uppskatta vad som händer i framtiden. Men sen är det ju frågan om man då ska, hur mycket man ska låta den styra. Och det är ju inte alls så att, det är inte alltid helt klart och tydligt hur det där fungerar heller. För att många av våra intervjupersoner på Trafikverket ansåg ju inte att de är, att de planerar prognosstyrt. Medan intervjupersoner på kommuner och regionen hade ju den uppfattningen, så att säga. Så jag tänker att det handlar mycket om hur man ser på vilken roll prognosen har i processen. Och det är många andra intressanta frågor kring det också, för det handlar ju också om vad har man haft för input i framtagandet av prognosen. Till viss del har man väl börjat nu, om jag har förstått rätt, så har man börjat ändå liksom hantera någon form av vad händer om med vissa typer av styrmedel införs. Men samtidigt så blir det ju en bild av framtiden som också baseras på nuläget, där man inte kan säga någonting om man då liksom tänkt på de här mer tydliga ekonomiska styrmedel som införs eller vad det kan vara, då kan man inte riktigt hantera det i prognosen. Så det blir någon slags glapp där, tycker jag, som är intressant. Det tycker jag kopplar liksom till en övergripande slutsats som vi drog från hela stafettenprojektet, och det handlar om den otydligheten som finns kring målbilden för framtidens hållbara transportsystem. Är vi på väg mot ett mer transporteffektivt transportsystem eller inte? Där finns det ju ingen tydlighet idag från Trafikverket, för att man samtidigt säger att man ska planera för ett transporteffektivt samhälle på samma gång som man ändå låter basprognosen då dimensionera vilka investeringar man väljer att gå vidare med. Det här kan vi diskutera vidare länge, men får släppa fram Anna. Ja, då hade vi också en fundering här från Fredrik Holm. Vill du säga den själv? Ja, det kan jag väl göra. Det är intressant att se era citat när det gäller detta marginalperspektiv. De citat ni lyfter fram är allihop hämtade från Trafikverkets nationella nivå. Och det är väl lite nyfiken på om ni har stött på samma uppfattning, samma perspektiv i de andra grupperna av informanter? Jo, men det förekommer ju. Men det var väldigt tydligt att den var liksom, det var dominerande på Trafikverket på nationell nivå. Men så, det blev också lite så när man presenterar det här också, så hårdrar man ju lite. För man kan ju också säga att bland Trafikverks tjänstepersoner, till exempel på framförallt på regional nivå, så var det ju, det var ju många där som inte resonerade på det viset, om man säger, som inte resonerade i linje med marginalperspektivet. Och tvärtom finns det då kanske, fanns det ju intervjupersoner på kommunal och regional nivå som också hänvisade till marginalperspektivet. Men det var ändå väldigt tydligt att det var dominerande på Trafikverket nationellt. Camilla Byrén har också ställt en spännande och ganska stor fråga, tror jag. Vill du ställa den, Camilla? Eller jag kanske tolkade det här med målbilder större eller lite annorlunda än hur ni tänkte. Men jag funderar lite på liksom är det egentligen normen som påverkar hur man ser på den här frågan med klimatet, snarare än då att det är målbilderna som är otydliga. Och då tänker jag lite på att både när det gäller liksom Trafikverkets planläggning eller när det gäller kommunernas planläggning, så är det ju tydligt att man ska verka för att miljömålen uppfylls, och det finns paragrafer som alla måste följa i miljöbalken om att marken ska användas till det som den är bäst lämpad för, och man ska
liksom får bara använda jordbruksmark och skogsmark om man liksom har uteslutit att de här problemen man vill lösa går att lösa på något annat sätt. Så jag kan ju tycka att det är ganska tydligt. Jag förstår att det inte uppfattas så, men jag tycker inte det är riktigt så otydligt som jag också uppfattar många, till exempel på kommun och Trafikverket, säger att det är. Är ni med på hur jag menar? Jag tänker att det handlar mycket om att det är nog inte otydligt vad målet är, men vilken väg man ska ta till målet är det som det råder olika uppfattning om. Till exempel hur stor del elektrifiering kan ta av att klara transportsektorns klimatomställning och hur mycket vi faktiskt kommer att behöva minska vägtrafiken. Vad säger du, Fredrik? Ja, jag satt också och reflekterade på en annan fråga som kom upp, eller som liksom ett problem som man tog upp, var ju att det finns oerhört många samhällsmål. Vi hade någon intervjuperson i Göteborgs stad som pratade om deras process med att göra en ny översiktsplan. Då hade de gjort en målinventering, och om jag minns rätt så identifierade de runt 200 olika mål. Så det är också en fråga där liksom om, ja, det finns massa olika mål, och som när du är inne på, det finns lagstiftning att förhålla sig till och allt möjligt. Så att, nej, men jag tror ändå att det, jag har förståelse för att man tycker att det är otydligt. Sen är man liksom expert på ett visst område, så kanske man ser, då har man en tydlighet i förhållande till sitt expertområde och man känner till lagstiftningen och sådär. Men i stort är min reflektion ändå att det finns många mål att förhålla sig till, och det finns ofta ingen jättetydlig hierarki mellan vad som man ska, vad man ska fokusera på. Men tänker ni då att liksom regionala mål eller lokala till exempel kan liksom ställas över nationella? För det har jag varit med om, nämligen att man argumenterar på det sättet. Och egentligen så kan man ju inte sätta andra mål än vad riksdagen har tagit. Det är min uppfattning då. Ja, men det där är ju en fråga om faktiskt staten kan bestämma över kommunen. Och det är ju... Ja. Ja, det kan man ju fundera över. Ja, och jag har inget svar på det. Men det... Alltså egentligen handlar det ju om hela systemet för hur Sverige styrs, och om vi styrs med liksom, bara lagparagrafer eller även med nationella. Jag ska inte fördjupa mig i det. Men jag kan en kommentar, vi har ju tittat också på regional och kommunal nivå. De allra flesta kommuner och regioner har ju tagit egna mål som i princip går i linje med de nationella målen, eller i vissa fall är mer ambitiösa. Så jag skulle säga att det är nog oftast inte målen som är problemet, utan problemet är att det blir mycket målkonflikter och man måste prioritera mellan olika mål, och då blir ofta miljö- och klimatmålen nerprioriterade. Man gör undantag i just detta projektet och just detta projektet. Det var någon intervjuperson som sa det, liksom att vi har de här ambitiösa målen, men vi gör hela tiden undantag från dem. Och till slut undrar man, men gäller de här målen egentligen? Ja, men det var lite där min fundering på det här med normer kom in. Men jag ska släppa in någon annan. Intressant diskussion. Håkan Johansson, vill du... det var kanske inte en fråga, det var en bra inspel, men vill du kommentera med... Det. Nej, jag tänkte på just det att det blev liksom när ni pratade om marginalperspektivet där, så blev det liksom som en följd av att, om man nu då tyckte då att den här planen då hade liten inverkan då på nationella utsläppen, pratade som 1% påverkan eller sånt där. Så drog ni liksom slutsatsen, eller ja, det var väl kanske de intervjupersonerna som drog slutsatsen då, liksom att ja, då har det ju ingen betydelse hur vi planerar. Kan vi ju fortsätta planera utifrån ökad trafik, men så behöver man ju inte se det, utan jag menar, om vi behöver ju ha ett mer transporteffektivt samhälle för att nå klimatmålet och överhuvudtaget för att få ett mer hållbart samhälle. Och då måste ju då kan man ju resonera som så, då måste ju de åtgärderna ändå passa in då i ett samhälle som är mer transporteffektivt, alltså mindre biltrafik. Och det kommer ju då påverka planen väldigt mycket.
Sen är kanske det liksom andra åtgärder och styrmedel då, som också då bidrar tillsammans då för att faktiskt göra samhället mer transporteffektivt. Men planen måste ju, åtgärderna i planen måste ju passa in i det. Mm. Absolut, det belyser ju väldigt tydligt det du säger, hur man med olika problemformulering landar i olika slutsatser om hur man bör angripa de här frågorna. Och jag hade en fråga, vi hinner nog med någon mer också, men tänkte på det här att i de senaste direktiven om transportplanering och de propositioner som har kommit så har regeringen varit allt tydligare med att prata om att nationell transportplanering ska bidra till klimatmålen, och man har formuleringar som i huvudsak inom ramen för hänsynsmålen, eller allra minst ska de ses som jämbördiga. Man säger aldrig att hänsynsmålen är underordnade något annat mål. Men ändå så har detta inte riktigt slagit igenom. Så har ni i studien uppfattat vad anledningen är att Trafikverket till exempel inte tycker att direktiven ändå är tillräckligt tydliga? Man kan ju börja med att konstatera att det var ju något som flera intervjupersoner tog upp. Att de tyckte att det var otydligt, även om man har försökt förtydliga det från politiskt håll, så är det ändå otydligt. Och det var några som gav exempel på skrivningar i direktiven som liksom var väldigt öppna för tolkningar fortfarande då. Och man kan väl bara, alltså, man kan ju spekulera kring att det här handlar ju också då om vad som är politiskt möjligt. Hur man kan formulera sig i direktiven till exempel då. Att det är säkert mycket bakom det som vi inte känner till. Jag vet inte om du har något mer där, Emma? Nej, men det man kan konstatera är ju att uppenbarligen är de inte tillräckligt tydliga, för då skulle det ju inte gå och leverera den typen av planer som har kommit. Mm. Men jag tycker en intressant slutsats från det första arbetspaketet i vårt projekt, där tittade de som jobbade i det arbetspaketet också på hur trafikutskottet hade svarat på den förra nationella planen då, och konstaterade att politikerna i allmänhet var nöjda med det som de hade fått från Trafikverket. Så de menar, måste ju då ha tolkat eller ha värderat det som att den planen som de fick tillbaka från Trafikverket svarade mot de instruktionerna som Trafikverket hade fått i uppdraget att ta fram den nya planen. Det var bara en enstaka reservation, tror jag. Så det är ju också upp till politikerna att styra tydligare och säga att nej, den här planen motsvarar inte de kraven vi har ställt om de inte tycker att den gör det. Nu har vi två frågor som får avsluta eftersom vi närmar oss slutpunkten här för den tid vi har avsatt för webbinariet. Det var först Anna Modin. Vill du ta din fråga själv? Ja, fast du har redan svarat på den, kan man säga. Eller åtminstone så har vi... Jag tänkte att det kanske var inte till mig egentligen eller till forskarna. Precis. Nej, jag tänker att det är ju intressant att lysa igenom diskurser på det här sättet. Även om jag liksom saknar andra diskurser också. Jag tyckte det var bra att Fredrik, du nämnde alldeles nyss vad som är politiskt möjligt. Det finns ju också en opinion. Jag tror att det kan finnas en frustration överallt i kommun och stat. Och säkert också i politiken emellanåt för vad som är liksom politiskt möjligt. Med tanke på opinionen, så att säga. Det är en sak att man vill någonting teoretiskt, och sen i praktiken kanske man inte är lika beredd då liksom vad det betyder och så. Så att det finns ju någonting här, så att man får ju akta sig lite för att blamegama Trafikverket då i det här seminariet, så att säga. Mm. Men den frågan jag skrev i chatten var egentligen transporteffektivitet, gå ner lite på djupet i den definitionen. För nu kanske ni förenklade för formens skull här och pratade om minskat trafikarbete, och det ligger ju mycket i det, men inom Trafikverket så, och det är inte bara vi, utan det handlar ju om hur man skriver om det här i budgetproposition till exempel, minskar trafikarbetet med bibehållen tillgänglighet. Mm. Och då om man med olika medel begränsar ett bilresande i en miljö där det inte finns kollektivtrafik, och det kan man ju tänka så här att ja, men det är utanför städerna, nu pratar vi om städerna,
Ja, fast alltså Stockholms län är också ett väldigt stort landsbygdslän. Det finns jättestora ytor där man inte kan ersätta en bilresa med en kollektivtrafikresa med mindre än att en halvtom buss ersätter en halvtom bil. Och det är liksom inte något bättre i det här sammanhanget. Så att det finns ju en komplexitet här som jag tror att vi skulle egentligen vara betjänta av att fördjupa oss i något läge. Förlåt, lång fråga. Jag kan bara instämma där och sen vill jag bara förtydliga att det här med blame game, det är inte alls så att vi liksom, det är inte så att det liksom pekar ut Trafikverket så tydligt, utan det var ju, tanken är ju att man, ja, vi belyser ju att det, ja, det där spelet spelas mellan flera parter liksom. Och sen det andra med trafik effektivt eller transport effektivt samhälle, jag är helt med på vad du menar där också, att det är ju, om man tänker i förhållande till infrastruktursatsningar då också, eller transportplanering, så har det ju, om man köper den bilden av hur framtiden skulle se ut, så skulle det också innebära att vi behövde tänka om väldigt mycket kring var man satsar pengar på, tror jag. Där handlar det om att jobba kanske både med morot och piska. Ja, förlåt, du var inte klar. Nej, men att man genom infrastrukturplaneringen, även om inte infrastrukturplaneringen har möjlighet att påverka i sig så mycket liksom fördelningen mellan olika transportslag, så kan det ju skapa förutsättningar för att en sån omställning, där vi till exempel skulle få starkare ekonomiska styrmedel, att en sån omställning blir enklare och bättre för dem som utnyttjar transportsystemet. Jan får avsluta vår frågestund. Den här gången får du helt själv ställa frågan. Ja, får jag? Ja, jag tror jag la in den här kommentaren igen. Nej, jag ville bara höra om varför uppfattar ni, håller man fast vid den här basprognosen, om den uppenbarligen pekar åt fel håll? Vad är liksom logiken i att man vill fortsätta med prognosstyrning? Alltså jag kan ju bara spekulera lite här, men jag tänker att det handlar ju också om Trafikverket, vad man anser är sin kärnuppgift, och då är det ju att bevara framkomlighet i vägnätet, se till att det liksom inte att man kompromissar för mycket med framkomlighet och tillgänglighet i vägnätet till exempel, och då blir ju basprognosen blir ju väldigt viktig då för att tänka kring hur framtiden ser ut och vad man behöver göra. Det är ungefär det jag kan tänka kring här. Men jag kommer inte ihåg om vi hade något mer exakt i materialet. Nej, jag tycker det var bra sammanfattat. Okej, tack. Då närmar vi oss att avrunda detta webbinarium. Och vi tackar så varmt för er forskare som har presenterat och svarat på så många frågor. Och som sagt så kommer vi att lägga ut dokumentation så småningom på vår webbplats av detta. Jag kan också flagga för våra kommande webbinarier, och jag ser att vi har deltagande här av vår nästa man att ha en presentation. Och det är den 3 december och det är Jakob Witzell. Skulle du vilja säga något ord, Jakob, om vad som väntar oss då? Det kan jag göra. Det är lite på samma tema kan man säga som Emma och Fredrik har presenterat idag. Men jag tittar lite mer konkret på hur specifika planeringspraktiker inom Trafikverket och inom softsamarbetet formar och bidrar till att forma förståelser av bland annat transporteffektivitet och förutsättningen att planera i en mer transporteffektiv riktning. Så att det är diskursivt, men tittar lite mer på praktiken i sig så att säga. Det ser vi fram emot, och ja, några av oss kommer att höras igen då helt enkelt och ses digitalt som det nu är nu för tiden. Men då har vår sluttid passerats, och jag vill tacka alla igen. Tack för att ni har deltagit på detta, och Vi följer frågan. Det kommer ju ett inriktningsunderlag snart, och vem vet om
detta forskningsprojekt har fått något avtryck i processens gång. Vi får se. Tack så hemskt mycket allihopa. Tack så mycket säger vi också. Ja, tack för att ni lyssnade och tack för intressanta frågor. Yeah.